var vi i mål igen. Jag tror att det är dag 6 eller 7. Ja, det är i alla fall 2 dagar kvar. Vi laddar på allt vi kan och försöker liksom klättra upp så mycket vi kan. Idag så körde vi upp oss till en tredje plats totalt. Så vi var snabbast på den första sträckan och tyvärr vart andra sträckan cancelled för, jag vet inte riktigt vad, men det var synd för den var 12 mil så det hade varit perfekt för oss att kunna ladda på mycket på den sträckan. Sista sträckan gick också bra, det var 2, Ken Block var precis före, 3 sekunder före, men vi tog bra med tid på kenianerna där framme, så att 3 nu, 2 dagar kvar och 2 platser att klättra. Det kan bli svårt att göra det för egen maskin. Jag tror vi har kanske 8 minuter upp till han som är 2, så det kan eventuellt gå. Vi ska absolut försöka, men att ta han som 1 tror jag kommer bli svårt på egen fart, så att då måste det hända någonting. Men ja, det här är Kenya Safari, så allt kan hända. Så än så länge är det inte klart och vi har inte gett upp, utan vi kommer ladda vidare.